Lektion 1. Katalysatorn för svensk tennis. God eftermiddag, Anna. Har du följt den svenska tennisens historia? God eftermiddag, John. Ja, jag har alltid beundrat dess utveckling. Ett namn lyser över resten, Björn Borg. Björn Borgs karriär blev verkligen en katalysator för svenska tennisspelare. Hans inverkan på sporten är anmärkningsvärd. Många som följde i hans fotspår betraktar honom som sin hjälte. Han inspirerade en generation med sina otroliga prestationer. Borgs lugna uppträdande på planen var oförglömligt. Hans mentala styrka skilde honom från konkurrenterna. Vad tror du gjorde honom så framgångsrik? Hans engagemang för träning var exceptionellt. Jag tror att hans arbetsmoral påverkade många unga spelare. Absolut. Han visade att hårt arbete leder till framgång. Hur revolutionerade hans spelstil tennisen? Hans kraftfulla server och fenomenala markslag var revolutionerande. Många spelare strävar efter att efterlikna hans tekniker än idag. Hans ikoniska närvaro ökade tennisens popularitet i Sverige. Han satte faktiskt svensk tennis på världskartan. Har du sett några dokumentärer om Borgs karriär? Ja, jag såg en som lyfte fram hans bästa matcher. Hans rivalitet med John McEnroe var särskilt spännande. Den rivaliteten var ett exempel på dramatiken i tennisen. Det visade upp Boris Grace kontra McEnroes intensitet. Jag beundrar hur Borg behöll lugnet under press. Hans förmåga att hålla fokus under matcher med höga insatser är beundransvärd. Den färdigheten är viktig för alla idrottare. Många svenska spelare ser honom som sin inspiration. Jag kan förstå varför. Han banade väg för spelare som Mats Wilander och Stefan Edberg. Precis. Deras framgångar återspeglar den grund som Borg lade. Hur tror du att Borgs arv fortsätter att påverka svensk tennis idag? Hans arv främjar en kultur av excellens och beslutsamhet. Unga spelare motiveras av hans prestationer. Ja, de ser honom som mer än en spelare. Han är en ikon. Det är viktigt för framgångsrika idrottare att inspirera nästa generation. Visst, förebilder kan avsevärt påverka blivande idrottare. Jag tror att Borgs berättelse visar att storhet är uppnåelig. Hans resa visar att engagemang och talang kan nå anmärkningsvärda höjder. Har du sett några unga svenska spelare som påminner dig om Borg? Ja, det finns flera lovande talanger som växer fram inom svensk tennis. Det ska bli spännande att se hur de för hans arv vidare. Deras framtida framgång kommer att avgöra hur djupt rotat Borgs inflytande förblir. Jag ser fram emot att följa deras karriärer. Låt oss fira Björn Borgs inverkan på tennisen. Lektion 2. Att odla hållbara vanor. God kväll, Anna. Har du funderat på hur du kan utveckla hållbara vanor hemma? God kväll, John. Ja, absolut. Jag anser att vi alla borde bidra till hållbarhet.
Jag håller helt med. Varje liten ansträngning gör skillnad. Vilka hållbara metoder använder du dig av i ditt hem idag? Jag fokuserar på att minska avfall genom att kompostera köksavfall. Det är en utmärkt metod. Kompostering berikar jorden samtidigt som det minskar avfallet på deponier. Ja, jag tycker det är givande att skapa näringsrik kompost till min trädgård. Jag vill också börja kompostera. Hur började du? Jag började med att ange en specifik behållare för kompost. Det är väldigt enkelt. Det låter hanterbart. Jag ska fundera på att skaffa en soptunna. Du kan också överväga återvinning som en annan hållbar vana. Jag återvinner redan, men jag kan förbättra min sorteringsprocess. Korrekt sortering säkerställer att mer material återvinns effektivt. Jag tycker ofta att det är förvirrande, särskilt med olika riktlinjer. Många städer tillhandahåller resurser som förklarar återvinningsregler. Jag ska kolla vilka resurser som finns tillgängliga i mitt område. Bra idé. Dessutom kan du minska engångsplast. Jag har försökt att ersätta dem med återanvändbara påsar och flaskor. Det är en bra början. Att vägra sugrör och bestick av plast är ett annat alternativ. Jag ska absolut överväga det. Varje liten förändring räknas. På tal om förändringar, undersöker du energieffektivitet i ditt hem? Jag har funderat på att använda ledlampor. LED-lampor förbrukar mindre energi och håller mycket längre än traditionella glödlampor. Att byta till ledlampor verkar vara en klok investering. Det är det verkligen. Ett annat alternativ är att installera en programmerbar termostat. En programmerbar termostat kan hjälpa mig att spara på energikostnaderna. Det låter dig schemalägga uppvärmning och kylning baserat på din rutin. Jag uppskattar alla dessa förslag, John. Jag delar gärna med mig av dem. Hållbara vanor kan ha stor inverkan på miljön. Jag tror att vi tillsammans kan skapa en betydande positiv förändring. Absolut. Små åtgärder som vidtas av många kan leda till anmärkningsvärda resultat. Jag kommer att satsa på att göra mer medvetna val hemma. Det är den anda som råder. Att utbilda oss själva och andra förstärker vår inverkan. Jag kan dela det jag lär mig med vänner och familj. Ja. Att sprida medvetenhet är avgörande för att bygga en hållbar framtid. Låt oss fortsätta stötta varandra på den här resan. Jag ser fram emot att se hur dina hållbara vanor utvecklas. Lektion 3. Nybyggarnas resa. God eftermiddag, Anna. Har du hört talas om de tidiga bosättarna 1616? God eftermiddag, John. Ja, jag känner till dem. Deras resa var ganska betydelsefull. Det var det verkligen. En särskild familj sticker ut. Vilken familj menar du? Jag syftar på en kvinna som reste till England med sin man och son. Det låter som ett modigt försök. Vad ledde dem till England? De sökte bättre möjligheter och en nystart.
Många nybyggare under den tiden drevs av hoppet om ett nytt liv. Precis. Utmaningarna i deras hemland drev dem att utforska nya horisonter. Vad hette hon? Hennes namn var Abigail. Hon blev en symbol för motståndskraft och styrka. Abigails berättelse måste vara fascinerande. Vad upplevde hon under resans gång? Resan över havet var farlig och lång. Jag kan föreställa mig hur svårt det måste ha varit för henne och hennes familj. De mötte grov sjö och osäkerhet om sin framtid. Sådana utmaningar skulle kräva enormt mod. Abigail förlitade sig på sin beslutsamhet att försörja sin man och son. Familjeband kan ge stor styrka i svåra tider. De mötte olika kulturer i England, vilket berikade deras erfarenhet. Den exponeringen måste ha varit upplysande. Ja, Abigail lärde sig nya färdigheter som senare skulle hjälpa henne att slå sig till ro. Vad gjorde de slutligen när de anlände till England? De sökte en gemenskap där de kunde etablera sina liv. Många nybyggare kände en stark önskan att skapa ett stödjande nätverk. Abigails familj blev så småningom en del av en växande koloni. Det måste ha varit givande. De bidrog till bosättningens utveckling. Deras ansträngningar spelade en betydande roll i det tidiga koloniala samhället. Hur formade deras erfarenheter kommande generationer? Deras kamp och triumfer lade grunden för framtida bosättare. Det är inspirerande att tänka på hur Mo kan leda till betydande förändring. Absolut. Abigails berättelse är berörande än idag. Det betonar vikten av uthållighet och hopp. Många kan hämta inspiration från hennes resa. Jag tror att det är viktigt att dela sådana berättelser för att förstå vår historia. Absolut. Historielektioner hjälper oss att uppskatta de uppoffringar som våra förfäder gjorde. Jag hoppas kunna lära mig mer om andra bosättare från den tiden. Det finns många anmärkningsvärda berättelser värda att utforska. Låt oss fortsätta forska tillsammans. Det skulle jag uppskatta. Tillsammans kan vi lyfta fram dessa berättelser. Lektion 4. Debatten om republiker. God eftermiddag. Anna. Har du följt de senaste diskussionerna om republiker? God eftermiddag, John. Ja, jag har lagt märke till debatten i olika länder. Det är fascinerande hur vissa nationer omfamnar republikanism medan andra motsätter sig. Ja, konceptet med en republik har vunnit gehör i många regioner. Och har blivit en republik sedan dess. Den omvandlingen är betydelsefull. Ja, det återspeglar en förskjutning mot demokratiskt styre i dessa länder. Vilka anser du vara de främsta fördelarna med att vara en republik? Republiker betonar ofta vikten av individuella rättigheter och offentlig representation. Precis. Medborgarna kan välja sina ledare och påverka politiska beslut. Den egenmakten främjar en känsla av ansvar hos befolkningen. Omvänt, vilka utmaningar tror du att republiker står inför?
En stor utmaning är politisk polarisering bland medborgarna. Politisk polarisering kan leda till dödläge i styrelseskicket. Det kan också skapa splittringar, vilket gör det svårt att uppnå konsensus. Vissa menar att själva valprocessen kan vara omstridd. Mycket sant. Kampanjer kan ibland fokusera mer på konflikt än på samarbete. I vissa länder kan denna debatt överskugga viktiga frågor. Det är viktigt att allmänheten förblir informerad och engagerad. Utbildning spelar en viktig roll för att främja informerade medborgare. Jag tror att diskussioner som dessa hjälper till att belysa republikernas funktioner. Ja, öppna dialoger kan uppmuntra medborgarna att delta i styrningen. Tror du att debatten om republiker kommer att fortsätta utvecklas? Jag tror att det kommer att anpassas i takt med att samhällen förändras och växer. Sociala rörelser formar ofta diskussionerna kring samhällsstyrning. Precis. Gräsrotsrörelser kan påverka det politiska landskapet djupt. Historiska exempel visar att demokratins strävan ofta är förankrad hos folket. Ja, medborgarnas röster driver kravet på förändring. Jag har märkt att yngre generationer är särskilt aktiva i dessa diskussioner. Ungdomsengagemang är avgörande för varje republiks framtid. De bidrar med nya perspektiv och innovativa idéer. Det är viktigt att uppmuntra deras engagemang i samhällsfrågor. Visst. Deras bidrag kan leda till progressiva reformer. Allt eftersom debatten fortskrider ska det bli intressant att se olika regeringars reaktioner. Vissa kanske omfamnar förändring, medan andra kan motstå den. Den dynamiken kommer att forma framtiden för republiker i olika regioner. Jag är ivrig att se hur dessa diskussioner utvecklas globalt. Låt oss fortsätta att diskutera samhällsstyrning och dess konsekvenser. Lektion 5. Vår kommande resa. God morgon, Anna. Är du redo att planera vår kommande resa? God morgon, John. Ja, jag är väldigt ivrig att få slutföra arrangemangen. Jag är säker på att vi kan hitta några utmärkta alternativ för boende. Jag hoppas det. Att hitta rätt hotell är väldigt viktigt för en bra resa. Jag håller helt med. En bekväm vistelse förhöjer hela upplevelsen. Låt oss söka online efter hotellerbjudanden just nu. Det är en proaktiv strategi. Online-sökningar erbjuder många alternativ. Jag föredrar att titta på oberoende boutique-hotell först. Boutique-hotell erbjuder ofta en mer unik atmosfär. De erbjuder vanligtvis också mer personlig service. Det är en klar fördel jämfört med stora kedjor. Vilka funktioner är viktigast för dig på ett hotell? Jag prioriterar ett lugnt läge och en bekväm säng. Utmärkta kriterier. Jag letar också efter gratis frukost. Gratis frukost sparar tid och pengar varje morgon. Det möjliggör en mer avslappnad start på dagen. Låt oss förfina våra söktermer på internet. Vi bör ange datumen och det allmänna området vi föredrar.
Ja, filtrering efter prisintervall kommer också att begränsa resultaten. Har du kollat några specifika resesajter än? Jag tittade på några jämförelsesajter i morse. De webbplatserna är användbara för att se priser sida vid sida. De ger en bra överblick över tillgängliga erbjudanden. Jag lade märke till ett hotell med mycket positiva recensioner om sin personal. Positiva personalrecensioner är en stark indikator på god service. Recensionerna nämnde också en härlig takterrass. En takterrass låter perfekt för att njuta av kvällarna. Vi kanske skulle kunna ta en avkopplande drink där efter sightseeingen. Det låter som ett underbart sätt att varva ner varje dag. Låt oss kontrollera tillgängligheten för det specifika hotellet. Jag ska kolla upp deras direkta hemsida också. Ibland erbjuder direktbokning bättre priser eller förmåner. Det är en väldigt smart strategi, Anna. Vi borde utforska alla möjliga vägar. Jag ser att hotellet ligger inom gångavstånd från de största sevärdheterna. Det är fantastiskt. Det kommer att spara oss tid på transporter. Mindre pendlingstid innebär mer tid för utforskning. Precis. Vi vill maximera vår tid och njuta av staden. Vad sägs om att kontrollera avbokningsreglerna? Det är en viktig detalj. Flexibla avbokningsvillkor ger trygghet. Ja, oväntade förändringar kan inträffa, så flexibilitet är viktigt. Jag ser ett mycket attraktivt erbjudande för ett rum med utsikt över staden. En utsikt över staden skulle vara magnifik. Det förhöjer hela upplevelsen. Jag tycker att det här hotellalternativet uppfyller alla våra krav. Jag håller med, John. Det här verkar vara det perfekta valet för oss. Ska vi fortsätta med bokningsprocessen nu? Ja, låt oss säkra detta fantastiska erbjudande omedelbart. Utmärkt. Jag ser fram emot vår resa nu. Lektion 5. Samordna planer. God eftermiddag, Anna. Har du funderat på hur du ska informera våra vänner om resan? God eftermiddag, John. Jag funderade på att skapa en gruppchatt. Det är en bra idé. En gruppchatt möjliggör snabb kommunikation. Alternativt kan vi skicka ett e-postmeddelande med detaljerad information. E-post kan vara bra för att dela specifika planer och scheman. Jag tror att en kombination av båda metoderna skulle vara det mest effektiva tillvägagångssättet. Ja, låt oss göra båda bara för att se till att alla får uppdateringarna. Jag skapar gruppchatten direkt. Perfekt. Det gör att alla snabbt kan dela sina tankar. Vilken information ska vi inkludera i det första meddelandet? Vi bör nämna resedatum, destination och planerade viktigaste aktiviteter. Det låter uttömmande. Att inkludera en packlista kan också vara bra. Absolut. Packlistor säkerställer att alla förbereder sig noggrant. Jag kommer att skriva ett meddelande som innehåller allt detta. När du är klar kan vi granska det tillsammans innan vi skickar det. Bra idé. Jag uppskattar din input, John.
Samarbete förbättrar våra planeringsinsatser. Efter att ha meddelat varandra i gruppchatten kunde vi skicka ett uppföljningsmail. Mailet kan innehålla alla detaljer som diskuterats i chatten. På så sätt går ingen miste om någon viktig information. Precis. Tydlig kommunikation skapar spänning inför resan. När alla har bekräftat kan vi slutföra bokningarna. Jag ser fram emot allas svar. Det gör det enklare att organisera. Vi bör uppmuntra alla att dela med sig av sina preferenser för aktiviteter. Det kommer att hjälpa oss att skapa en resa som alla uppskattar. Jag hoppas att de känner sig ivriga att delta i planeringen. Engagemang leder ofta till en större känsla av förväntan. Låt oss också påminna våra vänner om att överväga researrangemang. Bra poäng. Vissa kan behöva hjälp med transport. Jag kan inkludera det i gruppchattmeddelandet också. Dessutom kan vi ordna en gruppsamåkning om det behövs. Det vore både praktiskt och roligt. Jag gillar tanken på att resa tillsammans som en grupp. Det stärker våra vänskaper och skapar gemensamma minnen. Precis. De relationerna berikar upplevelsen. Så snart meddelandet är klart skickar jag det snarast. Jag är ivrig att se allas svar och idéer. Tillsammans ska vi göra den här resan oförglömlig. Jag är så glad att få ge mig ut på detta äventyr med er alla. Lektion 6. Utforska vägarna. God morgon, Anna. Har du funderat på transport inför vår resa? God morgon, John. Ja, jag tror vi borde överväga att hyra en bil. Det skulle ge oss större flexibilitet att utforska i vår egen takt. Precis. Jag tycker om att upptäcka gömda pärlor utanför allfarvägarna. Har du ett internationellt körkort? Jag har ingen än. Är den nödvändig för den här resan? Ja, det krävs ofta när man kör i ett annat land. Jag måste ansöka om det innan vi åker. Processen är vanligtvis ganska enkel. Jag uppskattar tipset. Hur lång tid tar det vanligtvis att få det? Det kan variera, men de flesta tjänster behandlar ansökningar snabbt, ofta inom några dagar. Det är lugnande. Jag kommer att prioritera att få det gjort. När du har tillståndet kan vi slutföra vår hyrbil. Vilken typ av bil tror du skulle vara bäst för våra resor? Jag rekommenderar ett kompakt fordon för enkel manövrering i stadsområden. En kompakt bil tenderar också att vara mer bränslesnål. Ja, tankningsalternativ kan spara oss pengar under vår resa. Vilka funktioner anser du vara viktiga för vår hyrbil? Ett GPS-system skulle vara till stor hjälp för att navigera på okända vägar. Det skulle säkerligen lindra stressen av att gå vilse. Dessutom kan luftkonditionering öka vår komfort. Det gäller särskilt om vi reser till ett varmare klimat. Har du funderat på vilka försäkringsalternativ som uthyrningsföretag erbjuder?
Jag har inte gjort det än. Är det nödvändigt att köpa försäkring? Det är lämpligt att granska vilka försäkringar de erbjuder. Att förstå villkoren skulle skydda oss vid en olycka. Ja visst. Det är bättre att vara förberedd på oförutsedda omständigheter. Jag kommer att se till att fråga om försäkringar när jag bokar. Det är ett klokt beslut. Säkerhet bör alltid prioriteras. Jag är exalterad över att vara självständig medan jag utforskar. Att köra låter oss skapa vår egen resplan och utforska som vi vill. Har du några specifika resmål i åtanke som vi bör prioritera? Jag skulle gärna vilja besöka några natursköna utsiktsplatser längs kusten. Kustutsikter kan vara hisnande. De skapar minnesvärda upplevelser. Vi borde också överväga att stanna till vid lokala marknader för att köpa autentisk mat. Jag håller med. Att uppleva lokal mat är en av höjdpunkterna med att resa. Det tillför autenticitet och förbinder oss med kulturen. Jag ser fram emot att uppleva nya smaker och utforska nya platser. Låt oss se till att planera vår resa noggrant. Med era idéer och mina förberedelser kommer det att bli en oförglömlig resa. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på vägarna med dig. Äventyret väntar oss. Lektion 7. New Yorks arkitekturs underverk. God eftermiddag, Anna. Har du någonsin utforskat de intressanta byggnaderna i New York City? God eftermiddag, John. Ja, jag har alltid varit fascinerad av arkitekturen där. New York är hemvist för ikoniska byggnader. Woolwart Building sticker till exempel ut tydligt. Woolwartbyggnaden är ett klassiskt exempel på nygotisk arkitektur. Det var världens högsta byggnad när den färdigställdes 1913. Det är anmärkningsvärt. Dess utsmyckade detaljer är verkligt imponerande. En annan slående byggnad är Chrysler Building, som är ett mästerverk i art deco-design. Jag har alltid beundrat spiran på Chrysler Building. Den är distinkt och elegant. Precis. Den fångar erans väsen på ett vackert sätt. Jag tror att den färdigställdes 1930 och innehöll många innovativa designelement. Ja, den använder en unik kombination av bakåtsträvanden och dekorativa motiv. Gargoylerna på byggnaden ger karaktär och charm. De bidrar verkligen till dess unikhet. Har du besökt Empire State Building? Det har jag. Empire State Building är en av de mest kända skyskraporna i världen. Dess art deco-stil är ikonisk. Utsikten från utsiktsdäcket är hisnande. Absolut. Jag minns att jag kände mig hänförd av stadens silhuett ovanifrån. Byggnaden har symboler från sin tid, såsom det vackra taket i foajén. Jag uppskattar särskilt hur lobbyn visar upp utsökt hantverk. New York har många arkitektoniska pärlor utöver dessa 3 landmärken. Ja, det finns otaliga byggnader med fascinerande historia. Har du besökt Flatiron Building? Dess unika triangulära form är fängslande. Jag har sett det på bilder, men jag måste besöka det personligen. Du kommer att bli imponerad.
Flatironbyggnaden har en distinkt charm. Jag har också hört talas om One World Trade Center. Det är en symbol för motståndskraft. Ja, One World Trade Center står högt och hyllar stadens styrka. Många människor besöker platsen för att reflektera och visa respekt. One World Trade Center har en modern design som ändå respekterar dess historia. Jag uppskattar hur arkitektur kan berätta historier och väcka känslor. Byggnader representerar ofta sin tids kulturella och historiska sammanhang. Att känna till historierna bakom den berikar besöksupplevelsen. Jag föreslår att du tar en guidad arkitekturtur under ditt nästa besök. Det låter som en utmärkt idé. Det skulle kunna fördjupa min förståelse. New Yorks silhuett fortsätter att utvecklas och visar upp kreativitet och innovation. Jag skulle gärna vilja bevittna framtida utvecklingar inom arkitektur där. Varje byggnad bidrar till stadens karaktär och skapar en unik väv. Jag är exalterad över att utforska alla dessa otroliga strukturer. Tillsammans kan vi uppskatta konstnärligheten i New Yorks anmärkningsvärda byggnader. Lektion 8. Att omfamna mognad. God eftermiddag, Anna. Hur mår du idag? God eftermiddag, John. Jag känner mig väldigt vuxen idag. Det är underbart att höra. Vad får dig att känna så här? Jag älskar att vara äldst i skolan. Det ger mig en känsla av ansvar. Att vara äldst kommer ofta med ökade förväntningar, eller hur? Ja, det gör det. Jag känner behov av att föregå med gott exempel för de yngre eleverna. Det är beundransvärt. Hur föregår du med gott exempel? Jag försöker hjälpa yngre barn med deras studier när det är möjligt. Att undervisa dem kan också stärka deras självförtroende. Jag tycker om att se dem förstå begrepp de kämpar med. Det måste vara väldigt givande. Det stärker dina ledaregenskaper. Precis. Jag är även mentor för dem under skolevenemang. Att vara delaktig i evenemang stärker skolandan, eller hur? Ja, det gör det. Jag är stolt över att uppmuntra till deltagande. Hur känner du inför din roll i fritidsaktiviteter? Jag ser dem som en utmärkt möjlighet till personlig utveckling. De låter faktiskt eleverna utforska sina intressen och talanger. Jag har gått med i elevrådet för att få vara med och påverka skolans beslut. Det är imponerande. Ditt engagemang kan påverka positiv förändring. Jag tycker det är viktigt att representera mina klasskamraters åsikter. Absolut. Representation främjar en känsla av gemenskap. Det uppmuntrar också yngre elever att uttrycka sig. Känner du någon press att behålla din roll som äldsta elev? Ibland känner jag press, men jag ser det som en del av att växa upp. Att anamma utmaningar är en viktig färdighet för vuxenlivet. Jag vill vara ett stöd för alla omkring mig. Din villighet att hjälpa andra är ett tecken på mognad. Tack, John. Jag uppskattar din uppmuntran.
Vilka är några mål du har satt upp för dig själv i år? Jag vill förbättra mina betyg och utöka mina ledarskapsförmågor. Det är berömvärda mål. Att uppnå dem kommer att stärka ditt självförtroende. Jag planerar också att organisera fler aktiviteter för yngre elever. Det kommer att skapa en trevlig atmosfär och stärka vänskapsbanden. Ja, att skapa kontakter är viktigt för mig. Det är inspirerande att se dig ta ett sådant ansvar i ung ålder. Jag tror att jag kan göra skillnad, även som student. Det kan du absolut. Ditt perspektiv är värdefullt. Tack för att du tror på mig, John. Din utveckling kommer att inspirera andra, Anna. Jag hoppas det. Tillsammans kan vi bygga en stödjande skolmiljö. Jag ser fram emot att se dig blomstra i din roll som ledare. Lektion 9. Packning för framgång. God eftermiddag, Anna. Har du börjat förbereda dig för vår kommande resa? God eftermiddag, John. Jag har börjat, men jag har alltid svårt att veta vad jag ska ta med mig. Ja, det kan vara svårt att avgöra vad som är viktigt och vad som kan lämnas kvar. Precis. Jag packar ofta för mycket och använder inte hälften. Jag förstår. En väl genomtänkt packlista kan lindra den stressen. Det är en jättebra idé. Vilka saker anser du vara viktiga på resande fot? För det första tycker jag att bekväma kläder är avgörande. Att kläderna kan kläs i lager är ofta bra. Det är logiskt. Lager på lager möjliggör justeringar baserat på vädret. Jag prioriterar också bekväma skor för promenader och utforskande. Absolut. Det finns inget värre än ömma fötter när man reser. Förutom kläder rekommenderar jag att ta med toalettartiklar i reseförpackningar. Jag glömmer alltid att packa produkter i resestorlek. Det skulle spara plats. Ja, att minimera skrymmande föremål kan göra betydande skillnad. Hur är det med tekniken? Ska jag ta med min laptop eller bara min surfplatta? Det beror på dina behov. Om du planerar att arbeta kan en bärbar dator vara nödvändig. Jag skulle föredra att hålla min last lätt. En surfplatta skulle kunna räcka. Det är ett klokt val för fritidsresor. Hur är det med resedokument? Har ni ett system för att organisera dem? Jag rekommenderar att lägga alla viktiga dokument i en resepåse eller mapp. Organiserade dokument sparar definitivt tid vid incheckningar. Ja, det slipper besväret med att leta efter papper i sista stund. Borde jag också överväga att packa snacks inför resan? Snacks är en utmärkt idé. De kan vara praktiska under långa resor. Jag brukar packa nötter och granolabars. De är näringsrika och lätta att bära med sig. Det är utmärkta val. Vätskebalans är lika viktig under resor. Jag ska se till att ta med en påfyllningsbar vattenflaska också. Att hålla sig hydrerad förbättrar din totala reseupplevelse. Jag uppskattar dina packtips. De är riktigt hjälpsamma. Jag hjälper dig gärna.
Vad sägs om underhållning för resan? Jag brukar ladda ner poddar och ljudböcker i förväg. Det är ett fantastiskt sätt att fördriva tiden när man reser. Jag tycker att det håller mig engagerad, särskilt under långa väntansperioder. Att planera underhållning i förväg är fördelaktigt för en trevlig resa. Tycker du att jag borde packa en extra väska för souvenirer? Det är en smart plan. Extra utrymme ger plats för alla skatter du hittar. Jag ska ha det i åtanke, tillsammans med vikten av att packa lätt. Att balansera det nödvändigaste och utrymmet är viktigt. Jag ska börja skriva min packlista baserat på era förslag. Att skapa en lista kan effektivisera processen och säkerställa att du inte glömmer något. Tack, John. Jag känner mig mer säker på packningsprocessen nu. Varsågod, Anna. Tillsammans kan vi göra den här resan trevlig och stressfri.